Han är en av våra mest anlitade föreläsare. Han blev ekonomiprofessor vid 34 års ålder. Fascinerad av mänskligt beteende, mördar och mycket, mycket annat. Visst låter det som en material för en bra självbiografi. Välkommen, Nick Adelén. Tack så mycket. Och den här boken, Livet på Mars, det var faktiskt meningen, tror jag, att det skulle bli någon slags självbiografi till början. Men det blev inte så sen. Istället så handlar det om Marty som får, vad är det, 54 miljoner insatt på kontot av misstag. Och sen börjar jakten efter Mars på något sätt. Ja, det blev inte riktigt mitt eget liv i så mått. Men varför, först hade du tanken, om jag förstår saken rätt, och sen blev det inte så. Vad var det som felade på vägen sen då? Jag tror det var perspektivet. Jag kände inte att jag hade tillräckligt avstånd till många av de här händelserna som jag ville skriva om. Just inte. Det kanske är bättre jag väntar så jag kan skriva lite mer sansat om dem. Ja, men tanken är ändå att förr eller senare skriva om dig själv och ditt liv, eller? Ja, jag tror det vore nyttigt att skriva om en del sånt. Sen har jag tänkt på det där att Justin Bieber har ju hunnit ge ut 3 självbiografier och Miley Cyrus och sånt också. Så man kanske kan ta det lite pö om pö. Så. Fast där slutar jämförelserna, eller hur? Ja, de gör väl det. Ja, precis. Men du, om vi börjar prata lite grann om boken då. Alltså Marty, han känner sig inte riktigt hemma här i världen. Han jobbar som spärrvakt och betraktar, får man väl säga också. Och lever med någon slags utanförskap. Det känns ändå, tycker jag, som det finns en del av dig i Marty. Ja, det var väl det jag förstod alldeles för sent om sidor. Jag satt i källaren bokstavligt talat och skrev den här boken på nätterna och lät tankarna försvinna iväg helt så. Och såg väl inte riktigt vart de tog vägen och landade. Men när jag sen kom upp och läste det i dagsljus och när andra läste det och sa att men det där ser lite bekant ut. Så inser jag väl också att även om jag inte har jobbat som spärrvakt så har jag nog haft samma tillvaro bakom en glasruta på många sätt också. Ja, men det finns till exempel bara det du har berättat, att du hör inte klockrent alltid. Och det blir också att det blir någon slags skärm för dig också, där du ibland väljer, när du inte hör, att kanske betrakta människor istället för att prata med dem, när du inte hör vad de säger. Ja, det blir en ganska skön bubbla ibland, där man kan studsa tankarna, så kommer de tillbaka utan att de möter någon annan på vägen. Så. Mm. Och sen har vi också det här med utanförskap och vad det gör med en människa och så vidare. Men alltså, Marty, boken börjar med att han är på väg att ta sitt liv egentligen. Ja, precis. Han ser ingen annan lösning, för han har ju hamnat på fel planet. Han är övertygad om att han egentligen kommer från en annan planet, förmodligen Mars. Han har ju försökt hitta någon som kan komma och hämta honom. Tillbaka, här är jag. Men det är aldrig någon som svarar. Då kommer han fram till att nej, nu får du nog vara färdigt med det här. Jag gör ingen större nytta här och blir inte lyckligare här. Så han är på väg att ta livet av sig. Ja, vi ska inte avslöja för mycket, men sen får han alltså 54 miljoner av misstag insatt på sitt konto. Precis. Och då piper han till Las Vegas och sen fortsätter det där. Ja, han siktar på Area 51 där. Som det känner ju alla till. Det är där de har grävt ner utomjordingarna och rymdskeppen och allt under jorden. Så han tänker väl att han kanske kan kapa ett skepp eller någonting och ge sig av. Ja, det är en väldigt spännande, fartfylld bok där, måste jag säga. Jag håller på att läsa sista biten nu här. Men jag tycker den är väldigt bra, Mikael. Men du, det här med utanförskap då. Vad är utanförskap? Ja, egentligen tycker jag att det bara kan definieras av en person själv. Att man vill men inte känner att man kan eller får eller klarar att riktigt hitta sitt sammanhang. Och bli med och bli som andra som man vill vara. Men alltså, finns det ett självvalt utanförskap och ett utanförskap som bara har blivit till för att man är udda? Alltså andra behandlade utanför, så att säga. Alltså, jag tror det är lite en definitionsfråga att man kan vara själv. Men väljer man det själv så är man nog inte riktigt utanför. Utan då har man valt att ställa sig lite vid sidan, att få måna om sig själv och göra som man vill. Men just när man skulle vilja få vara en del men inte känner att man klarar av, inte kommer in, inte accepteras eller vad det är, så blir man utanför på ett annat sånt sätt. Ser du dig själv som en outsider? Ja, jag har nog liksom landat i att jag är en turist eller kanske en gästartist. Det har känts väldigt befriande. Jag har liksom försökt hitta mitt sammanhang och aldrig riktigt hittat någonstans där jag känner att jag passar in och att det faller sig naturligt. Så det har varit ganska frustrerande. Jag har liksom försökt att kompensera genom att jobba ännu hårdare och bli liksom ännu mer normal i det sammanhangets ögon och så. Men jag känner aldrig att det riktigt når fram så. Men någonstans på vägen har jag liksom landat i att jag är alltid bara på besök
och tagit till mig att det kan faktiskt vara ganska skönt. Att vara på semester är ju alltid kul. Att vara ja, men det är det ju turist faktiskt. Och upptäcka. Ja. Och sen kan man åka därifrån. Och gästartist är ju... Gästartisten på en konsert är ju aldrig den som får usla recensioner. Hon eller han är ju bara där och kör sin grej. Och bara att hon eller han kör sin grej är ju kul i sig. Liksom. Precis. Nej, för det var egentligen min nästa fråga då. Liksom om det är jobbigt att inte känna att man passar in. Eller om man faktiskt kan finna en njutning eller en acceptans i det på något sätt. Liksom. Ja, det är väl det jag egentligen har landat i. Att istället för att fly från det och verkligen vara frustrerad över att man aldrig kommer ifrån det, omfamna det istället och se att det finns ju massa härliga sidor i det också. Mm. Marty i boken springer väldigt mycket och han springer på nätterna, så jag vet att du gillar att röra på dig också. Ja. Är det ett sätt att fly ibland eller att hitta sig, att vara för sig själv? Eller liksom att, Ja, på sätt och vis. Handgripligt. För mig att springa har varit... Jag har alltid haft problem med att det snurrar så mycket i huvudet. Och sen kanske för att jag finns i den här bubblan också så att tankarna studsar tillbaka. Jag blir aldrig av med dem så. Så det var ganska skönt att bara springa tills man blir så trött rent fysiskt. Att blodet går ut i hela kroppen. Det blir inte så mycket blod kvar i hjärnan. Och så lugnar den ner sig lite. Och det är ganska skönt faktiskt. Vi lever ju tyvärr i ganska ytligt samhälle. Alltså där man kanske blir bedömd för hur man ser ut eller för hur man låter. Eller, jag tänkte du då som kommer från en... Du är professor i ekonomi. Det låter väldigt sådär, framförallt män och det är kostymer. Och det är liksom kanske inte längden på ditt hår och kanske inte att man har målat naglarna och sådär till exempel. Håller du med mig? Alltså att, är det, så? Jo, men jag ska erkänna att... Att du har blivit bedömd för det. Det fanns en tid när jag har fortfarande längst in i garderoberna finns kavajer, skjortor och slipsar som jag gömde mig bakom i början när jag försökte passa in och vara riktigt ordentligt på det sätt som jag tänkte att man borde vara där för att inte sticka ut och folk ska fråga vad håller han på med. Ja. Men sen blev de kvar och jag kom ut ur de garderoberna. Och nu mår i alla fall jag mycket bättre. Jag vet inte hur de andra mår i de sammanhangen är där. Men jag mår mycket bättre i alla fall. Det är vi väldigt glada för kan jag säga. Men du, det finns ju ändå rätt många, jag är helt säker på, som tittar på oss just nu. Och som känner igen sig i en del av det du berättar. Alltså, som känner att de inte riktigt passar in. Vad har du för råd att ge? Du kom ju ut själv, om man ska säga. Du har funnit din plats i det här. Men liksom, har du något generellt råd att ge? Ja, massor. En sån sak, precis som du säger. Jag gjorde det och kunde jag göra det, då kan tusan mig, vem som helst, göra det. Mm. Med tanke på att jag har brottat så jag är inte särskilt duktig på att hitta lösningar. Men sen, det är häftigt. Vi lever ju i en fantastisk värld idag där vi är så uppkopplade och kan hitta platser och människor som vi inte kunde göra för bara några år sedan. Så mitt första tips det är bara att googla och inse att vad du än är, om det är så att du känner att du har mer gemensamt med tallträd än med människor, så kan du faktiskt googla och hitta ett sällskap för pine people som upplever sig vara tallträd. Var du än går och grubblar på så kan du skriva in den frågan. Varför kan fiskar inte springa? Och så visar det sig att det är någon som googlar det för bara 20 sekunder sedan. Det finns någon någonstans som tänker liknande som du, som är liknande som du. Och det är enormt befriande att veta. Sådana som vi inte kan hitta och se i vardagen så. Nej. Och sen en annan del, just det här att, tycker jag, att få vara gästartist är jätteskönt och jättebefriande. Inte känna att du måste försöka passa in, utan omfamna att du är den här som tillför något helt nytt och annorlunda. Och det är ju häftigt, för vad har vi i världen idag? Det är ju svårt att veta exakt, men 7 miljarder människor ungefär. Och det finns någon människa någonstans som är tallträd, precis som du. Det finns någon människa någonstans som tänker på varför fiskar inte kan springa. Mm. Men alla de här sakerna tillsammans, samtidigt, att vara ett tallträd, tänka på varför fiskar inte kan springa, ha upplevt det här, vara ute och springa på nätten och så vidare. Allt det här tillsammans, alla erfarenheter, färdigheter och sånt, har bara du. Det finns ingen andra av alla dessa 6 999 999 999 människor som är precis som du. Ingen kan göra det lika bra som du. I så mått är du en superhjälte som kan och gör något som ingen annan kan. Ja, det är härligt att se sig själv som det faktiskt och lyckas med det. Fint råd faktiskt. Det tror jag många tar till sig av och kämpar med. Men du, sen så är det så, du har ett annat spännande projekt just nu. Rätta mig om jag har fel, men det är så att du ska förändra ditt beteende 40 gånger på ett år. Ja. Och då menar jag inte liksom samma sak, utan det är olika sorter i ditt beteende. Du ska inte liksom inte äta 40 olika sorters mat, utan du ska förändra 40 olika saker i din personlighet. Så får vi säga, va? Ja. Har du börjat eller? Stämmer. Ja, jag har börjat. Ja. Jag tror om jag räknar rätt att jag har gjort 14 förändringar. Jaha, vilken var den senaste då? Den senaste var att jag ska sluta med vita lögner. Ah, hur kommer det sig då?
också en sån utmaning. Jag bara tänkte på hur lätt jag, och säkert fler än mig, gör det för sig. När man drämmer till med något sånt här, man är lite sen och så är det bussen som var sen, istället för att jag bara inte orkade eller var tankspridd eller vad nu. Det är så många sådana sammanhang. Och det vet vi ju, det finns studier som visar att det är ett bra socialt smörjmedel. Man behöver inte ta massa konflikter och sånt. Men ibland så gör man det kanske lite för enkelt för sig också. Jag kan fortsätta vara sen jämt, för jag kan alltid hitta något annat att skylla på. Ja, så trasslar man in sig en massa jobbiga lögner och så håller det inte. Och så bara blir det fel på det viset. Dessutom. Ja. Men du, hur lång tid tar det för hjärnan då att vänja sig av med ett beteende? Ja, det är det som är så häftigt. Det var därför jag landade i 40. För jag tittade i almanackan, mitt tjänstlediga år som jag har nu, och kunde konstatera att det är 47 veckor kvar på året. Och eftersom jag vet och har berättat för människor i hela världen att det är inte så. Det tar faktiskt bara en vecka för hjärnan. Om man verkligen anstränger sig tar det bara en vecka för hjärnan en vecka. Att bygga om sig. Ja. Koppla ihop nya aktiviteter med belöningar och så vidare. Så då skulle jag ju på 47 veckor hinna förändra 47 beteenden. Jag tänkte att det kan vara skönt att ha lite semester och koppla av lite. Så vi säger 40 jämt. Ja, det är bra. Vilket har varit svårast hittills av de 14 då, att vänja sig av med? Svårast har nog faktiskt varit att promenera en halvtimme varje dag. För jag har väldigt svårt, apropå att springa. Ja. När jag ska någonstans så åker jag eller springer just. Jag har svårt att bara gå. Och då tänkte jag att det kanske är ett tecken på att jag verkligen borde gå och försöka landa lite i tempo och så, men det har varit grymt spännande. Och det här gäller rökning och såna här grejer också, om man nu har de lasterna eller om man kanske äter för mycket eller äter fel. Anledningen till att vi inte förändrar beteenden så mycket som vi kan eller borde är att vi tror att det är så mycket svårare än det, och så försöker vi inte ordentligt. Men du, sista frågan då, det finns ju en risk med det här tycker jag. Vad blir kvar av Mikael Dahlén om du tar bort 40 saker? Vem är du då efter det här året? Det är spännande. Det får jag nog återkomma till årets slut. Kan inte du komma hit när det är klart? Så får vi se om du är sen. Så spelar vi upp lite av den här intervjun och så får vi se hur det blir sen. Liksom. Ja. Du, tack så hemskt mycket för att du kom hit. Det var jättetrevligt att träffa dig. Och ha en härlig sommar. Och, tack detsamma. Så ses vi och hörs vi, hoppas jag. Vi hörs. Ha det gott.